Ämnet samhällsekonomi handlar, det hörs ju på ordet, om just samhällets ekonomi. Varifrån kommer jobben? Hur snabbt växer ekonomin? Hur snabbt växer inkomsterna? Men det betyder också att samhällsekonomin som ämne ändrar karaktär och inriktning beroende på vad som händer i ekonomin och beroende på vilka problem som just nu står på dagordningen, inflation eller arbetslöshet och så vidare. Går vi tillbaka i tiden, säg 600 år, 700 år till medeltiden, då fanns ju inte samhällsekonomi som ämne. På den tiden var samhället statiskt. Alla var tilldelade sin plats i samhället av Gud, trodde man. Fanns knappast någon handel att tala om, ingen penningekonomi. Det var synd att ta ränta på lån och så vidare och så vidare. Men det där ändrades. Under renässansen på 1500-talet ungefär började det hända saker. Naturvetenskapen tog språng framåt. Kyrkan ansåg inte längre att det var synd att ta ränta. Handeln växte, köpmännen blev viktigare. Kapitalismen uppstod. Och då uppstod ju också intresset från vissa personer som kallade sig ekonomer att studera hur kapitalismen utvecklades. Några hundra år senare tog ekonomin ett väldigt språng framåt. Då kom den industriella revolutionen och den hängde ihop med uppfinningar av olika slag. Ångmaskinen som i sin tur drev den mekaniska vävstolen och så småningom kom ju tåget som omdanade hela samhället. Då blev det intressant för ekonomerna att studera vad som gjorde en nation rik. Och de första ekonomerna, man kan kalla dem för merkantilisterna, sa att det viktiga är att man har överskott i handeln och att landet får in mycket guld. Men den första riktiga ekonomen, som man brukar säga, nationalekonomins fader, skotten Adam Smith på 1700-talet, han ifrågasatte det där. Han sa att landet blir ju inte rikt bara för att vi sitter på guld. Landet blir rikt om vi utvecklar tekniken, om vi använder arbetsdelning så att människor specialiserar sig på det de är bäst på. Och om man sedan via utbytet byter varor och tjänster med varandra och om konkurrensen tvingar oss att hela tiden bli så effektiva som möjligt, då leds vi av konkurrensen som av en osynlig hand att hela tiden förbättra oss. Bagaren att baka gott bröd, bryggaren att brygga starkt öl. Och några år senare på 1800-talet kom engelsmannen David Ricardo att tillämpa de här teorierna på utrikeshandeln. Vid den tiden debatterades tullar väldigt mycket och Ricardo visade att om man sänkte tullarna så blev utbytet bättre för båda länderna som var involverade i handel. Den här synen på ekonomin, att man ska låta ekonomin vara så bra som möjligt utan tullar, med fri handel, med konkurrens och så vidare, den kallas för den klassiska synen. Och den kan man säga dominerade under större delen av 1800-talet. Men den var inte oemotsagd. Under senare delen av 1800-talet så framträdde tysken Karl Marx. Och han var väldigt kritisk mot kapitalismen. Han hävdade att den var både orättvis och ineffektiv. Den var orättvis därför att den tvingade arbetarna att jobba mot låg lön och kapitalisterna tog överskottet för att de ägde kapitalet. Kapitalismen var också instabil just därför att arbetarnas låga löner innebar att de inte hade råd att köpa allt som producerades. Och då uppstod kriser. De här skulle bli värre och värre, antog Marx, till slutligen kapitalismen skulle kollapsa. Marx hade rätt i att kapitalismen genomgick en massa kriser, men han hade fel när han trodde att den skulle kollapsa. Därför att i själva verket överkom kapitalismen kriserna och inkomsterna och produktionen steg. Fram till 1930-talet kan man säga. Då kom en djup depression med hög arbetslöshet. Och det blev väldigt svårt för ekonomerna att då hävda att det här skulle lösa sig av sig själv om inte staten lade sig i. Istället uppträdde en ny grupp ekonomer, inte minst i Sverige, där de blivande Nobelpristagarna Gunnar Myrdal och Bertil Ohlin hävdade att staten borde gripa in mer. Men den riktiga intellektuella anföraren av den här kritiken av de gamla ekonomerna var en engelsman som hette John Maynard Keynes. Vad de nya ekonomerna sa var att man kan inte lita på att kapitalismen klarar sina kriser själv. Staten måste gripa in. Om vi har hög arbetslöshet måste staten öka efterfrågan genom skattesänkningar eller utgiftshöjningar. Då kan arbetslösheten minska. Eller om vi tvärtom har inflation, då bör staten kyla av ekonomin för att den vägen få ner inflationen. Så att staten skulle vara aktiv och bedriva stabiliseringspolitik. Det här var en revolutionerande syn och man talar därför ofta om den keynesianska revolutionen. Den slog igenom på 30-talet och under andra världskriget och dominerade egentligen under nästan hela efterkrigstiden. Men, återigen, saker och ting händer.
Så småningom började politikerna slarva med budgeten när de skulle bedriva den här stabiliseringspolitiken. Budgetunderskotten växte, inflationen tog fart. Och då blev ju uppgiften för ekonomerna att fundera över hur ska vi få ner inflationen. Amerikanen Milton Friedman hävdade att vägen framåt då var att se till att konkurrensen blev skarpare igen, marknaden skulle få mer spelrum och staten skulle hålla tillbaka penningmängden för att få ner inflationen. Hans teorier slog igenom på bred front på 1980-talet, först i USA och Storbritannien men faktiskt också så småningom i Sverige. Och det hela såg ut att funka rätt så bra i några decennier. Och så vänder det igen. För 2008 kommer en djup kris, en finanskris, och 2020 kommer en pandemi som sänker världsekonomin. Och i båda de tillfällena så griper staten in med keynesianska metoder. Man trycker ut nya pengar, man sänker skatter, man sänker räntor, man höjer utgifter. Så Keynes fick sin revansch. Jag har gått igenom det ganska noga för att visa hur ekonomerna svänger mellan olika problemformuleringar beroende på vilka problem som faktiskt finns i ekonomierna. Men vid sidan av det här så finns det ju också en massa forskning som sysslar med andra frågor som inte har med konjunkturen att göra. Till exempel vilka ekonomiska verktyg som ska användas för att minska den globala uppvärmningen och rätta till olika miljöproblem, till exempel genom skatt på koldioxid. Det finns också en forskningsinriktning som sysslar med, ska vi kalla, experiment på gräsrotsnivå. Hur ska man ändra konkret, till exempel lärarlöner, hur ska man få människor i fattiga länder att skicka sina flickor till skolan och så vidare för att få till stånd ett bättre utbildningssystem. En ledande ekonom på det här området är fransyskan Esther Duflo som också har belönats med Nobelpris för sitt arbete. Och det här är ju oerhört viktigt därför att det här lägger grunden för framtida kompetensutveckling, tillväxt och inkomster. Och så känns det ju bra att avsluta med en kvinna efter hela den här långa raden av gubbar.